Får jag fråga dig, vet du vad det här betyder? Ja, det vet jag. Det är självklart jag vet det. Oh, finns det någon som inte vet? Ja, det har du med gymnastik att göra. Du lyssnar till Adventskyrkans radioprogram. Ja, det hör man ju på namnet. Ja, det är någonting som gör att man blir väldigt vacker. Du ska vara hjärtligt välkommen till att lyssna till det här hälsoprogrammet som kommer ifrån Radio Adventkyrkan. Och vi sänder 30 minuter här från Studio 4. Idag ska du få möta Nils-Erik Lundberg och radions reporter Anne-Maj Sandström. Och de ska samtala idag om depression. Vi sänder 30 minuter. Välkommen. Väldigt ofta så möter man människor som säger att de känner sig deppiga. Och det här med depression, det är ju, man får nästan känsla av att det är ett modernt uttryck idag. Vad innebär det egentligen? Ja, först så ska vi säga att det är inget modernt. Själva uttrycket är modernt, men själva saken är inte modern. Den har funnits i tusentals år med oss. Förr kallade man det för melankoli, var det vanliga uttrycket. Nu kallar vi det för depressioner. Och det är faktiskt lite svårt att exakt beskriva, för att det är ett vanligt men väldigt komplicerat tillstånd som är lite svårt att definiera, men och inte alltid så lätt att behandla. Man kallar det ibland för den vanliga förkylningen på mentalsidan, kan man säga. Men känslolivets förkylning har jag hört. Ja, känslolivets förkylning, kan man säga. Och det visar vissa saker. Förkylningar drabbas vi av allihop. Det är lite varierande hur vi klarar dem. Och återigen, många av depressionerna är kortlivade, går över ett kort tag. Det som är mer allvarligt naturligtvis och kräver mer behandling, det är sådana som är långvariga eller som leder till väldigt negativa effekter. Men jag vill upprepa att detta känner sig nedstämd, att inte orka med. Ofta är det att man känner sorg, att man en slags apati, att man allmänt matt, ofta har dålig självkänsla, inte känner så mycket spontan glädje, eller man kan ha sömnsvårigheter, svårt att koncentrera sig, och ibland tappar man aptiten. Det är några av de vanligaste sätten som depressionen visar sig. Vanlig, den mentala förkylningen som kan ibland bli väldigt seriös och svår. Och det är något som vi har haft med oss även på biblisk tid. Och läser med Bibeln så används naturligtvis inte ordet depression där, men kan du nämna några som ja, hade det? Det finns några psalmer, till exempel psalmerna 69, 88, 102 är ganska deprimerade psalmer där David visar hur han har ett dåligt känsloläge just då. Men samtidigt så finns det ett visst hopp där i sammanhanget som jag tycker är viktigt. Job, naturligtvis Moses, Jona, Petrus och ja, många andra bibliska gestalter. Jesus i Getsemane var ganska deprimerad. Ja. Att säga ganska var väl verkligen en understatement där. Så Bibeln visar att egentligen så är vi alla vanliga människor. Ja, och att vi kan må dåligt och känna oss nere.
Och det är viktigt, för att i kristna sammanhang så har man trott att detta, att man är deprimerad, skulle vara en slags orsakas av synd eller brist på tro på Gud. Det är skönt att läsa några av de här bibliska gestalterna. Jobb, som ju Gud själv säger att han är den, var den rättfärdigaste människan. Han drabbas av olyckor och blir deprimerad. Och det är viktigt att vi tar bort den här stämpeln ifrån det, utan istället försöker se mer positivt och aktivt på det. Är det då som skapar en depression? Ja, det finns många olika orsaker som sagt, men det finns två huvudgrupper kan vi säga. Den första gruppen, det är de genetisk-biologiska orsakerna. Det finns många gånger en fysisk orsak. Till exempel, har man haft svårt att sova? Har man inte haft riktigt med motion? Har man använt droger? Kanske i samband med sjukdom? Om man haft sjukdomar eller haft en felaktig diet, så kan dessa kan skapa då depressioner. Det finns många kvinnor som upplever depressionsperioder varje månad i sin menstruationscykel. Andra har upplevt kanske en djupare sådan efter att man har fött ett barn, och det kan ju verka underligt. Men det är, egentligen kan vi säga att när kroppen har ansträngts mycket, så kommer en viloperiod efteråt, och då går man ner i varv, och då kan man känna sig lite deppig. Man kallar en slags depression för en postadrenalina. Det vill säga, när människan har varit inne i en hård stressperiod och använt väldigt mycket adrenalin, så är det som kroppen uttröttar och går ner i varv. Till exempel profeten Elias erfarenhet från Bibeln. Han har den stora karmelupplevelsen, och efteråt så springer han och gömmer sig och är väldigt deppig. Det är en typiskt exempel i bibelsid på sån här. Så det finns en del fysiska orsaker till depressionen. Finns det då psykologiska och kunskapsmässiga eller tankemässiga orsaker också. Om man räknar med att mellan 5-10% av befolkningen har det här som ett betydelsefullt problem. Medan det inom vissa grupper, till exempel bland universitetsstuderande, så är vi uppe i 25%. Och inte minst naturligtvis de som slutar studera, så är det oftast en tredjedel av dem som är i en djup depressionsperiod. Det finns uppväxtförhållanden som har lett till det här naturligtvis. Att man inte har växt upp med sina föräldrar på institutioner kan ofta leda till senare depressioner i livet. Man kan ha varit offer för föräldrar som var väldigt statussökande och satte orealistiska höga målsättningar för barnen som de inte klarade av. Och då kan man lätt få sådana här depressioner efter, för man tycker att man klarar inte av. Tonåringar som är i konflikt med sina föräldrar. Unga människor som försöker lära sig att stå på egna ben.
andra grupper av människor som har hög tendens till depressioner naturligtvis. Likadant stress och när man gör svåra förluster, andra orsaker. Eller en mer djupgående sådan är inlärd hjälplöshet. Det finns människor som i sin uppväxt har fått den uppfattningen att de är ganska hjälplösa och inte kan ta vara på sig själva. De har naturligtvis väldigt lätt för att de blir deprimerade. När släkt med det här är tankemässiga orsaker, att man helt enkelt tänker negativt om sig själv, om världen eller om framtiden. Att man har blivit tränad till det faktiskt, utan att kanske varken föräldrar eller barn var inne på det. Det är några orsaker. En annan orsak är vrede. En förträngd vrede. När människor blir sårade av en annan orsak så känner man vrede över, naturligtvis. Det är en naturlig reaktion. Men om man då förtränger den så leder den till en slags hämndkänsla. Om man förtränger hämndkänslan också till att börja med så kan det förr eller senare brista. Och man brukar räkna med att det här leder till tre olika reaktioner. Ibland så gör man destruktiva handlingar då. Ibland så får man andra psykosomatiska symptom, man mår dåligt helt enkelt. Och ofta så får man då en depression då, som gömmer skadan, vreden och hämndlystnaden. Och det är väldigt viktigt att man kommer åt det här, därför att det kan ge väldigt djupa depressioner. Likadant naturligtvis skuldkänslor av olika slag kan leda till det hela. Vad blir då följden av en depression? Jag förstår att den kan ju vara ganska olika beroende på hur lång den är och hur djup den är. Ja, det kan yttra sig olika, men några vanliga följder är naturligtvis att man känner sig olycklig och ineffektiv. Många gånger blir man rent fysiskt illamående och sjuk. Man får ofta dålig självkänsla och tendenser att dra sig undan från andra människor. Och i de allvarligaste bitarna naturligtvis är det att det kan leda till suicidala tendenser, det vill säga att man kan ha en dragning till att begå självmord. Man tycker man orkar inte med det här. Och det är de allvarligaste naturligtvis följderna som kan komma av en depression. Det här är ju någonting som ökar idag som går allt längre ner i åldrarna. Ja, och om vi bara tänker lite snabbt på de orsaker vi nämnde så finns det sådant i samhället som ökar sånt här, och det leder till
ökat antal depressioner. Och det är ungefär parallellt med att det verkar att man blir mer och mer förkyld nu för tiden. Men vad kan man då göra åt en depression när man drabbas av den? Ja, första steget är naturligtvis att komma underfund med vad som orsakar det. Det är att göra en diagnos alltid första steget, givetvis. Komma underfund med varför är jag deprimerad. Och då är det viktigt naturligtvis att man försöker se på den fysiologiska sidan också. Att man funderar på om... när vi vet att ungefär 40% av depressionerna kommer av sjukdomar helt enkelt, så kan det vara viktigt att ta reda på det. Tyvärr är många av de här sjukdomarna kanske man inte har kommit under med själva sjukdomen, utan det första man märker är att man blir deprimerad faktiskt. Man kan också då göra någonting åt till exempel sina matvanor, sina motionsvanor. Det är något som man på senare tider har kommit underfund med faktiskt. Att motionera och äta sunt är alltså väldigt viktigt för människor som är deprimerade. Även om inte det här är främsta orsaken. Men regelbunden och bra motion kan minska depressionen. Att ta vara på ditt liv, akta dig väl. Och så ska du lyssna på Radio Adventkyrkan. De vill dig väl. Det är väl ofta en ond cirkel på något sätt som är lite svår att komma ur. Mm. Och som kanske hör ihop med det vi har talat om tidigare, nämligen ensamhet och oro och sådant. Och depressioner leder ofta till ensamhet när man drar sig undan. Sånt. Och det gäller att vända den trenden naturligtvis. Och här är ju några, ska vi säga, några enkla, åtminstone på ytan enkla saker, som lite mekaniska saker man kan göra för att minska det hela. Sen naturligtvis så behöver jag fundera på om det finns psykologiska orsaker till min depression. Ibland så är vi medvetna om det, och då får man naturligtvis börja jobba med orsakerna. Ibland är det sådant som vi inte kan göra någonting åt. Jag menar, depressionen är faktiskt ett normalt stadium i sorgarbete. Men om jag är medveten om det, och medveten om att jag känner mig nere på grund av det sorgarbete jag går igenom, antingen någon som har dött eller jag kan ha gått miste om en befordran. Det finns ju så mycket som jag sorgarbetar för. Om jag är medveten om att det här är ett naturligt steg i ett accepterande av det som har hänt, då är det lättare att bära den här depressionen också. Det är den depression vi inte vet någon förstår som är svårast att bära. Och därför är det viktigt att jag kommer underfund med och försöker ta reda på, gärna med hjälp av någon annan då. Depression är ju ett tillstånd där man verkligen kan behöva samtalsterapi naturligtvis. Och ja, det finns mycket man kan säga med det här, men det är väl främst att man tar itu med de här, och att man inte minst medvetet mot sina känslor blir aktiv, aktiverar sig. Det tror jag är väldigt viktigt att man försöker göra det, att man inte minst fysiskt aktiv. Att genom fysisk aktivitet så produceras ju mer adrenalin och så vidare, och det kan påverka även mitt sinnestillstånd.
det att förebygga depression? Ja, i vissa fall naturligtvis. Och man kanske inte minst kan förebygga att depressionerna, de nedstämningsperioderna, blir så djupa. I den här världen kan vi inte skydda oss ifrån allt ont, tyvärr. Utan vi drabbas ju av olika saker. Och med det så kommer också en känsloläge när man är deprimerad. Men naturligtvis så kan man som sagt vara förebygga så att det kanske inte blir så djupt. Och det första jag vill nämna det är att om jag har en gudstro som har en tillit till Gud, så är det en väldigt bra skydd mot att en fördjupad depression. Samtidigt så innebär det inte att man blir immun mot depression. Och jag gav tidigare ett bibliskt exempel på det. Och Gud kräver inte det av oss heller. Gud kräver inte att människan i denna ondskans värld, som det tyvärr mycket är, bara ska gå omkring med ett leende på läpparna. En hurtfrisk inställning. Utan vad Gud lovar är att vara med oss även i lidandet. Att hjälpa oss där. Och där tycker jag detta är för mig det främsta skyddet och hjälpen. Sen naturligtvis att jag har en förberedelse på och inser att jag kan möta besvikelser, prövningar, svårigheter. En sådan beredskap. Och som jag då baserar också på erfarenheter hur jag har kunnat klara av tidigare besvikelser och så vidare. Det är också en väldig hjälp. Då är jag inte lika överraskad och har garden uppe lite grann kan vi säga. Och det är en hjälp. Och sen att jag lär mig då sånt som kan bidra och fördjupa depression och försöka undvika sådant som att inte sova tillräckligt, att inte äta bra, att inte motionera och så vidare. Och undvika sånt så minskar jag också depressionens. Ett annat viktigt område är att lära mig att hantera både vrede och skuld. Jag går inte in så djupt på det för att vi kommer tillbaka till det i andra sammanhang. Men det är också viktigt att jag också självanalyserar i mitt tänkande. Att jag försöker komma underfund med om jag har tendenser till negativt tänkande som inte är realistiskt. Och att jag försöker lära mig att komma bort ifrån det. Det kan ta sin tid. Därför att det är ju sånt som inövat under längre tid. Då. Men jag behöver medvetet försöka lära mig att jobba mig bort ifrån sånt här negativt självnedvärderande tänkande. Alltså. Så man har rätt att tro på sig själv? Ja, på ett balanserat sätt. Jag tror att jag är värdefull. Och återigen, för mig är en gudstro där viktig. För Bibelns Gud talar om att han älskar alla människor. Att alla människor är värdefulla. Att vi alla har goda egenskaper som vi kan utveckla. Och som är till välsignelse både för oss själva och för andra människor. Och det kan också bidra till att jag har mindre risk att känna mig deprimerad av sådana orsaker. Sen kan man lära sig mer också om hur man ska kunna ta hand om sådana här depressioner. Hur man kan överleva så att säga med stress och annat. Viktigt är också att ha ett socialt skyddsnät som vi pratade om tidigare. Och att inte leva bara för sig själv utan att gå in för att försöka hjälpa andra människor. Människor som lever för att hjälpa andra människor får slags terapi med sig själva också i det fallet. Och sen också, återigen, att jag har en bra fysisk nivå. Att jag är vältränad och någorlunda vältränad och så vidare. Och lever ett ganska sunt liv. Återigen är ett bra sätt att minska depressionen. Det var alltså
Nils-Erik Lundberg du träffade i det här programmet som handlade om depression, och det var Radio Adventkyrkans reporter Anne-Maj Sandström. Vädret ser ju inte så där jättemysigt ut ute just nu, men förhoppningsvis ska väl värmen komma.